Hejsan, Niklas Wykman här, ordförande för Moderata ungdomsförbundet. Idag fattar regeringen ett tråkigt beslut. Man ska kriminalisera och jaga en hel ungdomsgeneration med den nya Ipred-lagen. Det tycker vi är mycket dåligt. Regeringen vill nu lagstifta fast 80-talet trots att vi lever på 2000-talet. Det tror vi både dåligt och i ärlighetens namn att det inte kommer funka särskilt bra. Regeringen och politikerna har fallit för massa lobbyintressen. Man har sagt att musik- och filmindustrins toppdirektörer är viktigare än en hel generation av unga entreprenörer på nätet. De är viktigare än dig och mig och alla som har vant sig att konsumera kultur på ett helt nytt sätt. Jag skulle säga att politiker och äldre generationer har alltid tittat lite på ungdomar med tveksamma ögon. Men man har aldrig gått så här långt att man vill förbjuda ett helt nytt sätt att uttrycka sig. Eller att man vill kriminalisera och förfölja. Vet du om det att nu kommer vi få privata nätpoliser som kommer sitta och jaga dig när du sitter vid datorn. Som vill kontrollera och samla uppgifter om dig, vad du gör på nätet. Det tycker jag är en väldigt tråkig utveckling. Kommer de lyckas då? Nej, knappast. Vi kommer hitta nya sätt att kommunicera och prata och umgås med varandra som politikerna aldrig kan stoppa. Och som filmindustrin och musikindustrin aldrig kan stoppa. Vi Moderata ungdomsförbundet säger nej till den här lagstiftningen. Inte bara därför att vi är för integritet och mot klåfingrighet och emot privata poliser på nätet. Utan också därför att vi älskar friheten och vi älskar framtiden. Och därför så tycker vi att man inte ska lagstifta om dåtiden. Så vi säger nej till den här lagen. Vi hoppas givetvis att du är med och protesterar mot de politiker som tycker att det här är okej. Vi tror på dig och vi tror på din förmåga. Vi tror också på en hel ny ung generation av filmskapare. En hel ny ung generation av musiker. Som faktiskt vill använda nätet för att skaffa sig en publik. Och inte använda lagen för att stänga av en publik.